Men nu tänkte vi färskt och aktuellt, som sagt, rätta Time Attack-tipset. Så häng med! Vi ska åka och hämta en bil faktiskt. Hint. Vill ni ha någon keps eller något? När ni ändå är här? Ja, men absolut. Alltså, Sveriges snabbaste BMW M2 banan han har nu. Han kom tvåa. Du menar att det var helt värdelöst hela tipset? Det är det du försöker säga. Sveriges snabbaste. Äntligen tillbaka. Mitt i steget. Mitt i äventyren. Vi ska åka och hämta en bil faktiskt. Köpa en bil till Superior Imports, mitt andra företag. Och vi tänkte snacka lite TA-tipset idag. Och faktiskt också summera lite vad vi hållit på med. Det var ett tag sedan vi var igång här i vloggen i YouTube-kanalen. Och det har ju varit för att vi har två långhelger av race i juni. Så det har varit massor att göra. Vi har en grej i backlog. Vi har varit ute hos Strängnäs Bilforum. De var otroligt hjälpsamma med en Toyota Supra vi har. Och hälsa på dem lite grann. Spana lite. Så det kommer en liten episod om det också. Men nu tänkte vi färskt och aktuellt, som sagt, rätta Time Attack-tipset. Så häng med! Och då sitter vi i det här japanska loket, en Toyota Aristo, alltså en Lexus GS med supramotor. Så att det är bra klipp i den, även fast den här är lite gammal och sleten. Och asen inte funkar och det är varmt som helvete. Men vi gör vårt bästa ändå. Vi ska alltså hämta en japsare till, en riktigt ball, fräsch, orörd japanare som... Ja, det ska bli kul att visa upp i kanalen faktiskt. Men vi ska snacka TA-tipset. www.timeattacknu.se/TA-tipset. Så har du... Är det TA med bindestreck eller TA-tipset rakt av? Rakt av. TA-tipset. Vi har inte fått upp Gelleråsen än när det här publiceras. Men ha koll där och vi går ut i våra sociala medier när man kan lämna in sitt tips. Men det är alltså att man kan tippa på 13 olika grejer i varje omgång i Time Attack. Och det vi börjar med nu från Mantorp nu ska rätta till. Där är Skyline ju. Nice. Ser inte de så ofta längre. Trist. Det vi ska börja med är klubbklassen. I klubb och välja podie. Så var det väl inte så där jättesvårt ändå. Det som var lite intressant var att Madeleine Stjärlhammar hade sönder sin Focus RS motorn rasa. Och det gjorde att hon inte kunde ställa upp den här ronden tyvärr. Enkelt tips och överspallningen var Johan Palmqvist. Han gör en supersäsong. Så välförtjänt. Han har lagt ner otroligt mycket tid och har ett sånt fokus också. På alla bitarna runt omkring. Jag brukar höja honom välförtjänt om att han har koll på att ha ett bra team. Sin profilering. Han planerar mycket inför varje race, är på plats nästan först och lämnar typ sist. Nej, men du vet den gamla skolan av göra hemläxan. Så att se och lära allihopa med Johan där, hans utveckling och sen säsongen har varit helt otrolig. Så han var ju klockren vinnare, enkel tips att få in. Erik Erikssons E36 M3 var också ett ganska bra tips. Och han kom alltså tvåa. Sen fick vi... Vad var det vi hade på tredje plats nu som var? Kretberg. Ja. Det var till och med så att Erik kom trea. Och tvåa var Lars Grenberger. Äldsta Time Attack-föraren. 72 år ung. Så kom han tvåa med sin M235. Det var bra jobbat. Och han var alltså ett av de här... övriga tipsen, eller hade han eget? Han var övrig. Så att, ja. Vet inte hur mycket som folk som plockar poäng där, men vi hade en battle efter det. Som var mellan Börje Persson och Peter Napperotti. Alltså en diesel BMW mot en Porsche. Och visst, man hade velat se dem. De var otroligt jämna i säsongen. Man hade velat se dem och fightas om det, men Börje fick tyvärr åka hem. Igen va? Han mådde inte så bra, eller var det?
på någonting med bilen som strulade i alla fall. Så den tog Peter Napperotti hem och Peter slog även med ett par tusendelar Robert Dahlberg. Robert som har varit tiondelar, hundradelar och nu tusendelar ifrån pallplatser. Missar den igen. Sorry Robert. Du kämpar på bra med din 996. Men det var den battlen. Och så går vi vidare direkt till Club Challenge. Där vi fick ganska väntat Robert Johansson som vinnare. Fredrik Gehammar kunde inte hänga på. För lite power i den där Hondan. Slutet ser ut sjua va? Och på andra plats fick vi istället någon som har varit lite up and coming. Och har man hållit koll på honom så har han faktiskt haft häng på toppplaceringen men inte lyckats knyta ihop det i finalen. Det gjorde Simon Strand nu. Simon Strand, BMW M2. Alltså Sveriges snabbaste BMW M2 bana han har nu. Han kom tvåa. Superbra jobbat. Var jättenära Robert. Och på tredje plats fick vi en total överraskning. Då var det en 31 år äldre BMW. Marcus Jonssons E30 kombi som faktiskt kom trea. Kort. Yes, första battlen tog Janne Jumisko. Han är en övre halva kille nu. Lätt. Peter Thorn har haft strul med bilen i säsongen. Började få fart på det. Vet inte riktigt hur han låg tidsmässigt nu, men Janne tog hem den fighten och i nästa fight var det Jimmy Skog, Audi TTRS, som slog Esteban González GT86 med kompressor. Ja, vi är framme. Jag vet inte vad vi ska. Innan vi ska kolla på bilen ska vi dra över Pro Street-klassen i Time Attack-tipset. I pallen där, också favorit, väntat men tight. Det var varmt, Holmlund körde grymt bra. Han körde inte lika bra i finalen som han borde gjort, som han körde i kvalet. Och fick därför stryk, så Jonas Pentell överst pallen. Tvåa Hans Holmlund. Och alltså samma pall blev det som på Kinnekulle när Ville Gustafsson med sin Nissan GT-R. Alltså inte en Porsche. Klev upp på tredje plats. I våra battle så hade vi faktiskt Conny Rudell, en GT3 RS bland de snabbare av alla Porscherna. Han mötte i battlen Roger Arnalds Lotus Exige och där var Conny snabbast. Och sen hade vi Tommy Ottemo i sin 991 Turbo som fick köra mot Mattias Ekström, inte DTM Ekström, men nära inpå med hans Impresa. Och Ekström fick tyvärr bryta. Alltså, poäng för de som tippade på 8 mål i den här battle. Nu ska vi kolla bilen. Tja! Fan, nu har det många bollar i luften här. Så ni bara är ren igen. Det var ingenting mer som följde med bilen. Nej, men om du, alltså jag har gamla bordsystemet om ja. Du vill ha. Ja, jag tar allt. Ja, men då vad heter det? Men du behöver inte ha idag. Nej. Om det är så. Men det för. Jag vet. Ja. Ja. Jag vet hur det ser ut. De ser jättelustiga ut. Nice. Vad som är souvenir från det här? Vill ni ha något kaffe? Ja, men absolut. Jag har svårt att bestämma det. Det måste vara en bra. Är med? Bra. Toppen. Yes, ha det. Ska vi kolla på bilen? Hint. Där är vi. Hit ska vi. Den här bilen har faktiskt en jäkligt unik historia och ett unikt skick. Det är en svensk som jobbade på ABB som åkte till USA och jobbade där. Och så vann då till den här bilen Car of the Year 92 i USA. Och så köpte han den helt ny 94, den här svensken, som har haft den till 2015 innan Jesper
köpte den, som nu har sålt den till oss. Så här är den. Den är alltså i stort sett helt original. Till och med fälgarna och allting. Kollar man sen här. Kollar man inredningen. Va? Nej, det här är ju till och med så att den är USA-såld. Så att den har ju ratten på rätt sida enligt många. Inte rätt för den japanska nörden, men det är alltså en USA-modell. Går 12 000 mil men ser fortfarande på sina ställen ut som från fabrik. Och det var som sagt en gubbe som hade den och som tydligen behandlade sitt barn. Och de var ute, han och hans fru, och åkte ut i Europa med den. Så där har miltalet kommit ifrån. Men annars har de tagit hand om den här. Det är bara kolla, här i motorrummet också. Och tänker så här. Tänker japs, då tänker man, åh, singelturbo, trimmad. Ska göra kaos med den här motorn. Så här ska det se ut, eller så här såg det faktiskt ut från fabrik i USA. 255 friska hästar ifrån den här tvårotors vankelmotorn med dubbelturbo. Och jag har redan provkört den, det gjorde jag innan jag kom hit, för jag gör aldrig bilaffärer så här. Att jag bara åker och köper dem och får över pengar, utan Jesper är ju jävligt trevlig kille, men vi har gått igenom den här bilen ganska noga och komptester och allting, och allting funkar, allt. Koppling, diff, turborna laddar som de ska. Prima, kul. Vår nästa battle, eller förlåt, vår nästa klass var ju klassen Pro. Och på King of Mantorp hade vi så att de kvalade sina två kval först, och sen i det tredje kval körde de final. Till den finalen var det ganska stökigt, och de som till slut var bäst när det gällde i det här heatet, när det gällde timetacknu.se deltävling 3, var det på tredje plats Christian Klarkner, autogruppen, som inte körde sin bästa tid här, utan den sparade han till King of Mantorp-finalen, där han totalt bara ägde det nya varvrekordet i Pro. Så en 16-tid är det som gäller nu för att vara snabbast på R-däck på Mantorp. På andra plats var det istället Oskar Löfqvist, som i och för sig var lite sur över, ni kan ju se det här i våra highlights, jag ska inte återupprepa highlightsen, men Oscar kom tvåa och Anton Cosmo kom etta i Pro alltså. I den battlen som fanns där så var det Robin Antonsson mot Christian Klarkner, och per seriedeltävlingsresultat var Klarkner högst upp i tabellen, även om Robin också hade lite av en flopp i den finalen och även då i King of Mantorp, men Klarkner var bäst där, och det var Pro. Unlimited hade också sina ups and downs, och när det gällde i finalheatet så var det faktiskt Filip Olofsson som var trea med sin 991 Cup. Andra plats var Ben O'Donnell, hade problem med sin kylning hela helgen, byggde om kylaren på plats med hjälp av Elite Project. Kunde inte riktigt matcha John Nilssons tider, som var nere på 1.17, hans personbästa med hans Corvette C7R GT3, eller vad heter den? Alltså vinst till Jonny, spångabyggaren Nilsson. Grymt jobbat. Vi hade en battle där också som var mellan Robin Nilsson och Ben O'Donnell. Och Robin Nilsson rasade tyvärr motorn på sin Corvette igen. När ska oturen ta slut för dem? Aldrig tydligen. Så Ben O'Donnell tog hem den battlen. Och sen var den sista frågan, hade vi en ny Viborg-fråga? Skulle Viborg ta nytt varvrekord? Han tog inte nytt varvrekord. Men han tog definitivt hem commitment of the King of Mantorp med att köra bilen på något form av katastrofläge de sista biten där ut på start och mål. Och vann faktiskt King of Mantorp också, där han kunde vara med och delta. Så det var det faktiskt med Time Attack-tipset. Vi ska kolla igenom tabellen och vilka som lyckades bäst alldeles strax. Nu drar jag härifrån. Då är vi tillbaka på kontoret. Nu ska vi kolla vilka
som fick flest poäng i den här omgången av Time Attack-tipset. Då kikar vi lite här på vilka som tippade bäst den här omgången på Mantorp. Och tre stycken delade faktiskt på vinsten här. Då har vi alltså Emil Andersson, Peter Hansson och Tobias Lehtinen som alla fick 16 rätt var. Det var inte dåligt gissat. Jag tycker faktiskt vi ska ringa Emil här och kolla läget. Det är en kille som kör i Club Challenge med en Porsche Cayman, ny för i år. Ja, det är Emil. Tja Emil, Micke på Time Attack här. Hallå. Hej, har du tid? Ja då. Du har faktiskt varit en av tre vinnare i Time Attack-tipset den här omgången på Mantorp. Jaha. Ja. Inbra kommande. Ja. Du, vi skulle kolla lite på ditt tips här och det såg riktigt bra ut i klubb. Då missade du bara Madde. Ja. Du prickade in övriga. Tänkte du på Grenberger då? Ja, lite. Ja, ja, det var rätt tänkt. Du fick in dina battles där, sen missade du Daniel Andersen, men du gjorde väl många andra, så du har ju bara fått fel på de som har brutit, annars har du fått nästan full pott. Ja. Sen hade du gissat på Tommy Ottemo i Pro Street. Mm. Inte så bra. Han kom inte på pallen. Nej. Och utöver det så var det väl att de missade Robin Antonsson i Pro och sen i Unlimited så i och för sig förståeligt. Jonasson och Robin Nilsson båda bröt ju faktiskt. Så. Ja. Så snyggt! Du, grattis! Berätta kort hur det har varit i ditt första år i Time Attack med din Cayman i Club Challenge. Ja, det har varit lärorikt. Jag tror underskattade lite nivån självklart på Challenge. Det är fruktansvärt. Bra före och fina bilar. Så det var väldigt lärorikt att komma in i det här. Så vi tar med oss lite för nästa år och fundera på hur vi gör då. Känner du att du har hittat några du kan jämföra dig med? Har du några hittat några kollegor liksom, som du snackar ihop till mig i depån och så? Eller har det bara känts tufft? Alla är ju trevliga. Du kan ju prata med vem som helst. Så det är inget problem så. Vi har lite problem att hitta någon och jämföra oss med, för jag känner att vi är inte där. Så vi kör lite eget race. Vi vet ju inte ens vart den här bilen är, då vi aldrig har kört någon av banorna med bilen. Ja, du är helt nybörjare, eller vadå? Den här bilen har vi aldrig kört. Nej, nej. Så vi hade ett halvtimmes pass på Svista innan vi dök upp på Knutstorp. Och sen har Knutstorp enda banan jag inte kört innan, men annars har vi aldrig kört med Porschen på någon av banorna. Mm. Så det är ju både lära sig banorna och lära sig bilen och regn och så vidare har inte hjälpt heller. Men känner du att du har fått ut någonting på körningen jämfört med trackdays förut som har varit en stor skillnad? Jo, men det känner man. Man har ju en grundidé av vad man ska göra, så nu är det ju mer varje gång man dyker upp till en bana och lära sig hur reagerar den här bilen? Till exempel Kinnekulle märkte vi direkt att med R-däcken orkar inte originalfjädringen med under bron och så vidare. Mm. Så det är ju sådana grejer man börjar lära sig. Och sen är beroendet igång med att handla grejer och bli snabbare och duktigare? Ja, det är det definitivt. Ja. Men du, stort grattis för vinsten. Jag får önska dig en jäkligt fin sommar så ses vi väl på Gällråsen. Ja då. Ha det bra. Ha det. Hej. Hej. Big Mike. Hello. Vägens hjälte. Tjena fan. Ringer för att kolla läget med dig om TA-tipset som du var bästa funktionär i att tippa. Är det så? Ja men det var ju kul. Oväntat. Ja men det ser ju bra ut här när man kollar. Du fick inte in Robert Dahlberg i klubb och sen fick du inte in Gehammar. Sen trodde du på Johnny Elfolk i Pro Street. Sen hade du lite kämpigt, men hade nog alla i Pro. Annars såg det väl bra ut rakt igenom. Du menar att det var helt värdelöst hela tipset? Det är det du försöker säga. Nej, det var inte så värdelöst. Jag tror du kom på en total... Vad kom man på för totalplats? Delad fjärde plats eller något? Ja, ja men det är bra. Det är helt okej. Det är jag nöjd med. Ja, du, hur känns det nu att inte åka runt och samla in transpondrar av folk och härja med det? Det har ju varit en intressant säsong där du har varit en viktig del i sekretariatet under den här covid-19-åtgärderna. Ja,
Ja, men alltså det har ju funkat ganska bra. Det verkar ha varit uppskattat av de flesta. Att vi kommer runt och delar ut trampondrarna och försöker även hämta in dem. Men det blir mycket sådär på eftermiddagen ibland, så att det kanske blir lite rörigt sådär. Men vi försöker så gott vi kan att lösa det. Men... Du tar ju ett sabbatsår i år för att vara med lite i crew och sånt där. Men hur tycker du stämningen har varit i serien annars då, allmänt jämfört med tidigare år, fast vi har stängt? Nej, men jag tycker att det har varit lika bra stämning som tidigare. Det är väl klart att folk kanske håller lite mer avstånd liksom, på grund av de restriktionerna som är. Men det är bara bra det. Men stämningen är bra. Alla man kommer runt till är glada och trevliga. Så att det känns bra. Ja, och det är ju gött att faktiskt... du är väl i riskzon, är det inte så att det har funkat så pass bra att... Ja, vi verkar ha klarat oss från den här äckliga pandemin faktiskt rätt bra. Ja, alltså jag är en sån där person som ligger i en liten riskgrupp. Men det, ja, man försöker så gott man kan och använda handsprit hela tiden bara. Så, och inte försöka stå och hångla med folk. Men jag menar det... Ja, men det ingår inte i sekretariatansvaret, så det kanske är ett problem du har själv bara. Exakt. Du, en snabb fråga. Du var ju på pallen förra året i klubb med din bil. Alltså, har du en comeback på gång eller ligger karriären på is nu? Just nu så lägger vi pengar på hög, är väl tanken. Och sen komma tillbaka med något lite värre. Vi får se. Eller vi får se. Jag vet exakt vad jag ska bygga. Men många kanske vet om det redan. Vi får se. Får vi en ledtråd? En ledtråd. En japansk mittmotorbil med en japansk turbomotor från ett annat bilmärke. Och det gör sig otroligt många japanska mittmotorbilar, så folk får verkligen fundera länge på den där. Du Andreas, vi hörs här. Ha en fin sommar och grattis till att vara bästa funkis med Tarmtaktipset. Ja, men tack. Ha det bra. Ha det. Hej, hej. Ja, Andreas. Ja, men tjena. Hej, det är Micke här. Tjena, Micke. Nu spelar jag in här så du slipper säga något olämpligt. Ja, som förra gången. När du lovade att klippa bort det. Nej, det klippte vi inte bort. Nej, jag märker. Du, bra tippat igen. Du var faktiskt på delad första plats den här omgången i TimeTag-tipset än en gång. Jaha. Ja, hur ser totalen ut då? Du vill bara veta totalen. Vi tänkte snacka om ditt tips. Vi har inte gått in på totalen, okay. Men vi kan kika på totalen. Okay. Ja. Nej, men det är så. Hur kände du den här omgången? Var det svårtippat eller? Jag går ju på intuition, så jag tänker inte så mycket. Men lite intuition. Eller bara intuition, skulle jag säga. Jo, men vet du hur det gick ungefär, eller? Ja, jag var ju där själv. Så att, men när du tänkte på själva tipset. Ja. Ja, du får gärna påminna mig. Ja, då ska vi kika här vad du lyckades med som var snyggt och vad som var dåligt. Full pott i klubb. Boom. Alla battles där. Gehammar missar du. Jäklar, full pott i Pro Street också. Det är inte dåligt jobbat. Nej. Sen missar du på Mattias Ekström som bröt. Robin slog inte Clark när han trodde du på. Och Robin bröt. Och sen var det unlimited. Nej, men det var ju ett riktigt bra tips, måste jag ju säga. Ja. Nej, jag trodde ju på... Alltså, ja. Gehammar fick ju väl inte till riktigt som jag trodde. Han är ju som mest ställd på att köra, så det känns som att det är som lite halvsäkert kort att sätta på i varje deltävling. Ja, Gehammar var tvungen att köra med smalare däck, säger jag, hör jag nu från min bisittare. Ja, just det. Så att, ja. Ja. Det var svårt att veta den faktiskt. Ja, det är sånt som händer. Men du, det gick ju bra för dig med. Du ska ju få chansen här att bara berätta hur stolt och glad du är över att faktiskt plocka en King of Mantorp-titel i klubb. Ja, det är jag väl. Nej, men jag är jätteglad för det. Sen kan man ju... Den bilen är ju lite speciell. Den är ju inte gjord för Gatex. Det var ju, jag var nog den enda som åkte hela uppvärmningsvarvet och tokvärmde däck i klubb liksom. Ta i 34 graders värme för att få värme. Och sen håller de ett eller två varv innan de bara istället överhettade. Och då gick det inte att få tillbaka dem. Så att man hade verkligen, det var som superlapp i varje kval också. Så att
Ja, lite speciellt när inte man har ett mjukt eller arbetande chassi på bilen utan en hård bil. Men bilen är ju snabb så att förutsättningarna fanns. Ja, men grattis. Och du fick ju till och med i tidningen lokalt sett såg jag en jävligt fin artikel. Ja, nej, men det var kul när de lyfter fram det också. Inte bara motorsport, så det är inte bara folkrace Formel 1. Liksom. Ja, helt rätt. Du, grattis. Ha en riktigt fin sommar. Du har 3 poäng clearance i toppen nu inför sista omgången. Så det ser ljust ut alltså. Vem ligger tvåa då? Kommer jag veta. Tvåa har du faktiskt Robert Johansson. Okej. Okay. Den här Club Challenge-jäken som leder. Ja. Ja, kanoners. Nej, men vad roligt. Jag önskar detsamma. Ja, ha det. Hej. Härligt. Och ja, tittar vi på totalpoängen här lite snabbt så ser vi att det är Lehtinen som har med sig en bra fördel i den sista omgången. Det är alltså Club Challenge Robert Johansson som är tvåa och Emil som vi snackade med nyss är trea där. Sen har vi Erik Olsson och Janne Jumisko som jagar upp efter. Och Peter Rasmusson, sekretariatspeter, är bästa funktionär poängmässigt så. Kul, vi tackar för det här. Vi kommer snart släppa omgången för Gelleråsen på TimeTag-tipset. Men följ oss här, följ oss i kanalen så att ni hänger med i svängarna här och även i TimeTag-tipset. Ha en grym sommar.